Hej och varmt välkomna till det här samtalet om hur feministiska perspektiv kan hjälpa oss förstå global politik. Jag heter Sofie Berglund och är programsamordnare på programmet för global politik och säkerhet vid UI. Och idag har jag äran att dela scen och skärm med fem forskare som kommer göra nedslag i olika teman inom global politik. Och tillsammans ge en bild av vilka strukturer som kan synliggöras när vi ställer andra typer av frågor om världen omkring oss. Det här samtalet äger rum i en tid då vi dagligen får nya rapporter om fruktansvärda krigsbrott i Ukraina och andra krigszoner runt om i världen. Inte minst kommer vittnesmål om sexuella övergrepp, dels i kriget men också för personer på flykt. Vi kommer gå in på dessa ämnen, men även andra frågor som högaktualiserats av kriget i Ukraina under samtalets gång, samt andra typer av kriser som klimatkrisen. Och vi kommer ställa frågor om hur feministisk forskning förstår dessa globala problem. Och med den introduktionen har det blivit dags att introducera forskarna. Vid min sida fysiskt här i studion i Försvarshögskolan har vi Emil Edenborg vid Stockholms universitet och även associerad forskare till UIs program för global politik och säkerhet. Vi har Cecilia Åse också vid Stockholms universitet och Sofie Tornhill vid Linnéuniversitetet. Och ni är alla statsvetare och genusforskare och även redaktörer och kapitelförfattare till den här boken Feministiska perspektiv på global politik som ges ut av förlaget Studentlitteratur. Och vi har idag även med oss två andra kapitelförfattare till den här boken med oss digitalt. Och då har vi Sanna Strand, forskare vid Stockholms universitet, och Kristoffer Ekberg, forskare på Chalmers tekniska högskola. Varmt välkomna ni också. Och sist men inte minst, bakom kulisserna som ser till att tekniken fungerar som det ska, har jag mina kollegor Mattias Svan, Julia Westerberg och Simon Ydhag. Och jag vill uppmuntra er som tittar att ställa frågor till panelisterna. Vi är ni som deltar via Zoom i Q&A-funktionen och ni som följer oss på Facebook skriver enklast era frågor i kommentarsfältet. Då är vi redo att köra igång och innan vi lämnar över till respektive kapitelförfattare så tänkte jag vända mig till bokens redaktörer, eller två av er tre som sitter här, nämligen Cecilia och Sofie. Och jag tänkte att vi ska börja med frågan: vad innebär det att applicera ett feministiskt perspektiv på internationella relationer? Cecilia? Ja, men det handlar ju väldigt mycket, tänker jag, om att synliggöra kön och att visa på hur även företeelser som kanske inte ser ut att ha med genus att göra, alltså bär på olika idéer och föreställningar om kön och sexualitet. Alltså även fenomen som arkitektur, internationella regelverk, miljöpolitik, aktiemarknaden, krishantering. Alla de här fenomenen bygger ju, inte alla kanske, men väldigt många i alla fall, bygger ju på föreställningar om femininitet och maskulinitet. Men, och det är ju viktigt att feministisk forskning lyfter ju också fram alltså könade konsekvenser av regelverk och lagstiftning och säkerhetspolitik och ja, en mängd olika fenomen, så att man vill liksom synliggöra könsordningen. Sen handlar det också, tänker jag, och det skriver vi också i vårt inledningskapitel här, att feministisk forskning överhuvudtaget utgår ifrån ett slags liksom erkännande av att världen är ojämlik. Och det leder ju sin tur till att man fokuserar på att försöka förstå hur olika ojämlikheter och olika maktstrukturer är sammanlänkande. Kön, klass, ras, sexualitet etc. Och det är också vanligt, tänker jag, att man lyfter fram hur de här maktstrukturerna och ojämlikheterna alltså bär upp en historia som handlar om kolonialism, exploatering, slaveri, förtryck av urfolk etc. Så det är som att den här ojämlikheten är en utgångspunkt, att man ser den. Och i där ligger ju också en tanke om förändring, alltså att vi måste synliggöra de här maktstrukturerna för att kunna påverka dem och förändra dem. Och sen om just i feministisk forskning om internationella relationer är ju också ett väldigt starkt drag i att man,
Alltså inte bara fokusera liksom stater och säkerhetspolitik i termer av internationella organisationer och så, utan att man också tänker på vardagen, att man ser det privata, kroppen, sexualiteten, hemmasfären, att man ser att det också är politiska fenomen, alltså, och att vi behöver förstå också vardagslivet när vi försöker göra liksom feministisk analys av global politik. Alltså det är ett gammalt feministiskt slagord, det är ju så att det personliga är politiskt. Och då skulle man ju, säger många feministiska forskare, att det personliga är också internationellt. Alltså just den här tanken att våra vardagsliv är sammanvävda med internationella politiska system och maktordningar. Ja, det är väl det. Sen också kroppen, tänker jag. Kroppen är ju ofta satt på undantag i mer så här konventionella analyser av internationella relationer. Vi ser på stater som abstrakta liksom, ja, regelverk och så. Men feministisk forskning överhuvudtaget fokuserar ju på kroppen och liksom, det hänger ihop med den här tanken om ojämlikhet, alltså att våra kroppars färg, form och funktionsförmåga, liksom var vi befinner oss någonstans rent fysiskt, är väldigt viktigt för våra möjligheter att leva ett gott liv. Och att då kroppar också sorteras hela tiden efter nationstillhörighet. Kroppar klassificeras som maskulina och feminina, och att det får också väldigt stora konsekvenser för människors livsvillkor. Och särskilt såklart för de kroppar som också trotsar de här uppdelningarna som, och bryter mot normer som, ja, transpersoner eller migranter. Eller, ja. Så kroppen är ju helt central också i det feministiska tänkandet om global politik. Mm. Många begrepp kom upp här som vi kommer återkomma, för vi kommer återkomma till båda er efter kapitelpresentationerna. Men innan jag lämnar över till den första ska jag också vända mig till dig, Sofie. Finns några centrala teman som tas upp i den här boken som kan vara bra att hålla koll på eller få en liten introduktion till innan vi går djupare på olika exempel? Ja, men som Cecilia redogjorde väldigt bra för de tankarna och utgångspunkterna som vi hade när vi började jobba med den här boken. Och vi kom väl ganska snabbt fram till att vi ville spegla olika teman som har varit viktiga inom internationella relationer, också inom den mer konventionella forskningen inom internationella relationer, som ju handlar om, ja, men till exempel ekonomi och arbete, eller som handlar om säkerhet, eller som handlar om institutioner. Men så ville vi också lägga till några andra teman som vi tycker är väldigt viktiga och som kanske inte har fått tillräckligt mycket uppmärksamhet, tänkte vi. Och ett sådant tema kommer vi snart få ett smakprov på. Det handlar om klimatpolitik och hållbarhet. Och det menar vi är helt centralt då att studera utifrån ett feministiskt perspektiv. Och det här med klimatförändringarna är ju visserligen någonting som i princip hotar allt liv på jorden. Men samtidigt så är ju hur problemen har genererats och vilka som lider de värsta konsekvenserna av de djupt snedfördelade då också könade på alldeles fundamentala sätt då. Så det är ett sånt tema som vi har, klimat och hållbarhet. Ett annat tema handlar om institutioner och styrning. Och här kan man ju, som Cecilia sa också, kan man ju titta på, man kan titta på stater, man kan titta på internationella konventioner, man kan titta på regelverk, man kan titta på handelsavtal och så vidare. Och det kommer också in i våra kapitel. Men vi tittar också på det då utifrån, alltså mer hur de här tar sig uttryck i vardagliga sammanhang. Man måste inte börja i institutionen, utan man kan också börja i vardagen för att förstå hur det här fungerar. Och då har vi till exempel ett kapitel som tittar på könade konstruktioner i migrationsprocesser och gränskontroller och hur de här inte liksom upphör i tid och rum vid gränsen, utan hur det blir någonting som kommer påverka hela vardagslivet på väldigt fundamentala sätt då. Sen ett tema om ekonomi och arbete, där ville vi lite ifrågasätta den här kopplingen som ofta görs mellan kvinnors betalda arbete och frigörelse. För visserligen så är det ju så att det har varit viktigt i den feministiska kampen, alltså rätten till arbete har ju varit en central feministisk fråga. Men samtidigt så många av de här arbetstillfällena i den globala ekonomin som kvinnor får då, är ju då arbete som är väldigt lågavlönade, hälsovårdliga, det kan förekomma tvång och våld.
Och dessutom så kvinnors obetalda arbete brukar liksom inte räknas in här eller ses som riktigt arbete. Och som då de här kapitlerna visar då, så kan också så här argument för att nu skapas arbetstillfälle för kvinnor. Det kan liksom också fungera för att rättfärdiga då exploaterade arbetsförhållande. Som till exempel ja, arbeten som utför, hushållsarbeten som utförs av rasifierade kvinnor till exempel. Eller bärplockare i de svenska skogarna till exempel. Så det är en sak som vi ville belysa också. Sen har vi då ett annat tema om transnationell mobilisering och aktivism. Och där kommer vi också få ett smakprov om en alldeles strax. Men här ger vi exempel både på då sociala rörelser och mobilisering som är liksom för jämlikhet och rättigheter och sånt som är liksom emot det här då. Men ett exempel som vi har är till exempel ett kapitel som handlar om hur kvinnor som har flytt från Myanmar och lever i exil, organiseras i exilen och hur den här liksom migrationserfarenheten också faktiskt kan öka kvinnors politiska handlingsutrymme. Och sen då det avslutande temat i boken som handlar om krig och våld och militarisering kommer det också till kanske. Men här står då fokus i fokus den feministiska kritiken av militarisering men också en problematisering av säkerhetsbegreppet. Och till exempel så analyserar ett kapitel hur populärkultur används i mobilisering då mot att våldet mot kvinnor inte i tillräcklig grad ses som ett säkerhetsproblem eller ett hot mot kvinnors säkerhet. Och då undersöks till exempel den chilenska sången och gatudansen En våldtäktsman i din väg som fick global spridning och ja, man kan se som ett exempel på gränsöverskridande solidaritet mellan kvinnor. Så det var bokens 5 teman, lite snabbt. Ja. Du har fått en bred introduktion både till den feministiska perspektiv på internationella relationer och mer vad ni tar upp i er boken, utmärkt sådan introduktion. Och med den grunden lagd vänder vi uppmärksamheten till dig, Sanna Strand, som skrivit kapitlet Löften om manlighet, feministiska perspektiv på militär rekrytering. Det som sker nu i Ukraina och dess effekter runt om i världen har ju högaktualiserat frågan om nationellt försvar och försvarsallianser. Så jag börjar med frågan, hur hänger frågor om maskulinitet ihop med militär rekrytering och mobilisering? Just det. Ja, tack så hemskt mycket, Sofia. Och jag på jättemånga sätt blir ju nödvändigtvis det första inledande svaret då. Och jag ska väl försöka under de här 5 minuterna plocka isär det lite grann och ge med mer olika exempel. Men jag behöver börja med att konstatera att kapitlet på något sätt utgår ifrån ett vanligt feministiskt antagande som görs i väldigt mycket feministisk forskning, att det inte på något sätt är något naturligt eller på något sätt oundvikligt att vi lever då på en internationell arena där nationalstater hela tiden för och förbereder sig för krig då genom att träna unga människor att bära vapen. Utan att det helt enkelt krävs en hel del arbete eller legitimeringsarbete, förföringsarbete eller vad man ska kalla det då, för att den här ordningen ska framstå som rationell och rimlig och kanske till och med nödvändig eller önskvärd. Och det här gäller både för samhället i stort men också för den enskilda medborgaren, individen som då ska ta upp vapen. Och det här gäller väl självklart om vi pratar om frivillig rekryteringssystem som ju överlever på grund av att de lyckas eller inte lyckas vara motiverande och skapa intresse hos unga individer genom till exempel marknadsföring. Men det gäller även olika typer av värnpliktssystem som i Ryssland och Ukraina till exempel. Att som med lagstiftning och hot om fängelsestraff så tvinga unga människor att lära sig väpnad strid och att potentiellt döda och dödas för nationen är någonting som kräver en jättemycket, om inte mer, legitimeringsarbete än att övertyga människor frivilligt. Och i det här liksom, övertygans legitimeringsarbetet så är ju maskulinitet helt centralt, eller kanske ännu mer specifikt löften om maskulinitet, löften om manlighet eller maskulinitet. Och sådana löften finns
precis överallt. Det finns det liksom lumparhistorier som berättas vid köksbordet i politiska tal och doktriner. Det finns i actionfilmer såklart, och det finns i marknadsföringskampanjer och informationsinsatser som försvarsmakten gör runt om i världen. Och de här löftena handlar helt enkelt om att berätta för unga individer vad de kan komma att utvecklas till och bli inom situationstecken om man tar upp vapen som soldat i uniform och så vidare. Det handlar helt enkelt om identitet eller om identitetsskapande på många olika plan. Och i boken presenterar jag tre olika kategorier av maskulinitetslöften eller löften om blivande, som jag först kallar militären gör män av pojkar. Det första är en devis som jag tror att alla som har gjort lumpen på 1900-talet i Sverige känner till väl. Löfte nummer två, soldaten som hjälte och nationens beskyddare. Och löfte nummer tre, att en kvinna förblir kvinna i militären. Så förutom att diskutera dem så försöker jag också visa varför vi behöver feministiska perspektiv för att dels upptäcka de här löftena in the first place och också förstå varför de verkar attraherande eller varför de i många fall kan verka attraherande för unga individer. Och som illustrativt exempel på det förstnämnda löftet som jag tog upp, så har jag tagit, analyserar jag en bild som jag ska dela snabbt med här, som jag tror ni känner igen. En propagandabild från första världskrigets USA där den amerikanska flottan lovar unga män manlighet och, eller maskulinitet genom att visa en kvinna då med förförisk blick som säger: "Gee, I wish I were a man, I joined the Navy. Be a man and do it." Så att vara soldat blir liksom i den här bilden, i det här löftet, ett sätt att få eller bevisa eller försvara någon typ av exklusiv och attraktiv manlighet som inte alla har tillgång till. Och den här typen av rekrytering finns precis i hela världen, men det är också väldigt tydligt när man analyserar den att den tar sig olika uttryck eller innebörden av manlighet är helt olika beroende på vilket land man studerar eller vilken kontext. Och också vem man försöker att rekrytera. Det är väldigt sällan som vi ser idag att löften om manlighet är så explicita som vi ser i det här exemplet från första världskriget. Det är mycket, mycket mer ofta så att löften om manlighet förmedlas via rekryteringsfilmer där ljud och bild och så här, snarare beskriver eller visar soldater som och krig som äventyrsbespäckande, soldater som äventyrssökande, rädd, orädd, stark och så vidare. Det är ju mycket mer vanligt och kanske hinner återkomma till mer samtida exempel senare. Men som ett illustrativt exempel på tema nummer två, alltså löftet om att man som soldat kan få bli en maskulin beskyddare, så analyseras också den här bilden i kapitlet. När en bild från dagens, eller från Moskva, som en kollega till mig tog 2015. Och den säger... överskriften på rubriken är "Världen vi försvarar". Och det finns så mycket att säga om den här bilden för er som ser den och lite tid. Men vi kanske kan ändå sammanfatta det som att den ryska värnpliktiga soldaten som porträtteras i förgrunden av bilden porträtteras som den aktiva och ansvarstagande, en beskyddare av den passiva och försvarslösa kvinnan och barnet i bakgrunden. Men kanske också att han porträtteras som en beskyddare av de traditionella, så kallade traditionella, patriarkala, heteronormativa familjevärderingarna som blivit centrala för Putin-regimen och som man är villig att använda våld för att försvara både internt och på den internationella arenan. Och det ska Emil komma tillbaka till senare. Så kort och gott, även det ryska värnpliktssystemet, som tidigare forskning har visat en plikt mestadels för fattiga och marginaliserade i Ryssland. Ett system som inte på något sätt skyr våld, tvång, varken i rekryterings- eller träningsfasen. Många far illa. Även i det systemet så garanteras systemets överlevnad genom olika typer av maskulinitetslöften till individen. För att då militärtjänst ska framstå som något som inte bara är nödvändigt utan också önskvärt för individen. Jag slutar och dela lite och sammanfatta kort kapitlet. Och då skulle jag vilja säga att jag tror inte, mig veteligen och även för de andra, att temat militär rekrytering har fått plats i en feministisk antologi. Inte en studentantologi i alla fall förut. Och det är ju ganska otippat skulle jag säga. För att det har blivit väldigt tydligt som du inledde med så i början att förmågan att rekrytera och mobilisera soldater
är en helt central förutsättning för nationalstaters förmåga att kunna starta, försvara sig för, bidra till och delta i krig och krigsförberedelse. Och därför att förstå hur detta går till är därför rimligtvis också en förutsättning för att vi ska kunna förstå global politik och den globala arenans spelregler. Och inte minst hur krig och krigsförberedelse, rustning och upprustning blir möjliga och legitima medel att använda på den globala politiska arenan. Jag stannar där. Tusen tack, Sanna. Du visade ju de här bilderna från USA och Ryssland, men jag vet att du också har studerat den svenska kontexten i din egen forskning. Hur skiljer sig den svenska rekryteringen från de här exemplen du presenterade nu? På ganska många sätt. Jag tror att jag har specifikt studerat Försvarsmaktens reklam och rekryteringsinsatser de senaste åren eller efter värnplikten lades vilande. Och i den reklamen så framstår ju inte de här traditionella löften av maskulinitet på alls samma sätt eller inte det lika tydligt. Försvarsmaktens första rekryteringskampanj som man gjorde 2010 efter att värnplikten lades vilande hette, eller den gjordes under devisen "Har du vad som krävs för att bli soldat?" Och det var ju en ganska så amerikansk Hollywood-klingande typ av retorik där soldatyrket liksom framstår som något explosivt för de allra starkaste, allra modigaste, allra hegemoniska maskulina identiteterna och så vidare. Och det är inte alls bra. Det konstaterade man ganska snabbt att det finns inte tillräckligt många unga individer i Sverige som helt enkelt går igång på den här idén om exklusiv traditionell manlighet. Och sedan dess har Försvarsmakten ganska aktivt då istället försökt sälja soldatyrket genom andra typer av löften och egenskaper som visserligen har associationer med maskulinitet men som också kan uppfattas som mycket mer inkluderande. Och det är nämligen löften om att ta värvning för att få ett bättre CV, för att bli anställningsbar, för att få erfarenheter som är nyttiga i livet eller helt enkelt för att utvecklas som person och någon form av självförverkligande. Och det är ganska unikt för den svenska kontexten. Parallellt med det ska man också säga att man har helt förändrat hur man har porträtterat kvinnor i reklamen. Och inte hinner gå in på det nu eller om jag ska ta upp tråden senare. Vad säger du, Sofia? Jag tror att det finns väldigt många frågor om det här. Jag själv kommit på några och ni som sitter och kollar har säkerligen väldigt många också. Inte minst att man ofta pratar om militären och värnplikten som en plats där olika klasser och kön möts på lika villkor. Så det kommer jag jättegärna tillbaka till. Men för nu tänker jag att vi tar upp på det du pratade om maskulinitet och traditionella värden. Och så vänder jag mig till Emil Edenborg här i studion. Du har tillsammans med Katarina Kehl skrivit kapitlet "På rätt sida av historien, HBTQ-rättigheter som global politik". Vad har sexualitet och könsidentitet med global politik att göra? Massor skulle jag säga. Jag skulle vilja börja med att göra en koppling till kriget i Ukraina, även om den här boken skrevs innan kriget. Så just det här exemplet är ingenting vi tar upp i kapitlet. Men när Rysslands president Putin liksom aviserade invasionen av Ukraina så ägnade han ett helt stycke åt vad han beskrev som västs försök att underminera traditionella ryska värden och påtvinga ryssarna falska värden som är emot naturen. Och någon vecka senare så talade Kirill, som är överhuvudet för den rysk-ortodoxa kyrkan. Och han sa att det här kriget kan kokas ner till att Donbass i östra Ukraina har vägrat arrangera gayparader, vilket väst inte kan acceptera. Så man behöver alltså inte på något sätt läsa mellan raderna för att se att kön och sexualitet ofta figurerar ofta i den, åtminstone i den ryska geopolitiska diskursen. I den officiella säkerhetsdoktrinen från förra året, alltså Kremls officiella säkerhetsdoktrin, så upprepas gång på gång att väst hotar ryska traditionella familjevärden och inte minst ryska barn genom att sprida då farliga liberala värden om HBTQ-rättigheter, om kvinnors rättigheter. Men hur kan vi då begripa det här? Katarina Kehl och jag visar i vårt kapitel, eller försöker visa, hur en feministisk analys kan ge oss verktyg att förstå hur frågor om kön är en viktig beståndsdel i nationalism och geopolitiska diskurser. Och
med ett sådant perspektiv så kan man se att Putins och Kirills tal är inte första gången i historien som sådana kopplingar görs, och det är inte heller ett specifikt ryskt fenomen, utan snarare den här typen av idéer är en del av en lång tradition där den geopolitiska fienden eller nationens andre, den vi definierar oss mot, har utmålats som pervers, som omoralisk, som degenererad. Queerforskning har undersökt hur föreställningar om kön, om ras, om sexualitet historiskt har använt för att kategorisera människor, definiera vem som tillhör nationen och vem som inte tillhör nationen. I 1800-talets och tidiga 1900-talets Europa så ansågs den gode samhällsmedborgaren, det var en heterosexuell person som också levde upp till ideal om hur en respektabel man och kvinna skulle vara. Vilket gjorde då att homosexuella tillsammans med etniska minoriteter, personer med funktionsnedsättning, psykiskt sjuka, prostituerade, kriminella hamnade utanför det här idealet om den gode medborgaren, ansågs liksom besudla den friska, den hälsosamma samhällskroppen och blev därför uteslutna och bestraffade på olika sätt. Så i Sverige var homosexualitet förbjudet till 1944, klassades som en sjukdom till 1979, fram till 2013 så tvångssteriliserades transpersoner som ville göra en könskorrigering. Men också internationell politik präglades av föreställningar om kön, ras, sexualitet. 1800-talets imperialism genomsyrades av idéer om att européerna måste få de koloniserade folken att anamma europeiska ideal om sedlighet, om sexualmoral. Så bland annat förbjöd britterna homosexualitet i sina kolonier i Afrika, i Asien, i Västindien. Förbud som ofta lever kvar idag, ska man säga. Under kalla kriget så utmålade både ryssar och amerikaner den geopolitiska fienden, alltså varandra, som degenererade, som perversa. I 1950-talets USA så förföljdes homosexuella och sågs som potentiella sovjetiska spioner. Under de senaste 25 åren så kan man ju dock tydligt se att det har skett en snabb förändring vad gäller rättigheter och attityder till hbtq-personer i framförallt Nord- och Sydamerika och Europa. Och det är betydligt lättare att leva ett tryggt liv som homosexuell i någon mån, kanske som transperson. Men det är också viktigt att påpeka att inte alla åtnjuter de här rättigheterna och de är ständigt ifrågasatta. Och särskilt transpersoners rättigheter ifrågasätts idag med ny kraft inom västerländska samhällen. Så de här framstegen kan inte tas för givna. Men på samma gång så ser vi idag hur rättigheter som samkönade äktenskap, som den här liksom inkluderingen av hbtq-personer i samhällsgemenskapen ibland används som en sorts bevis på att väst är mer civiliserat, mer och kulturellt överlägset icke-västerländska kulturer. Ett fenomen som i forskningen kallas för homonationalism. Och i vårt kapitel så tittar vi på ett exempel på homonationalism från en svensk kontext. Vi tittar på evenemanget Pride Järva som anordnades 2015 och 2016 i Stockholmsförorterna Rinkeby, Tensta och Kista av personer närstående högernationalistiska Sverigedemokraterna. Och det här marknadsfördes som en Pride-parad i förorten som skulle visa att i Sverige så tolererar vi inte intolerans. Och i det här kapitlet så analyserar vi bland annat ett tal av arrangören där han beskriver Sverige som ett progressivt, som ett hbtq-vänligt land, men där homosexuellas rättigheter sägs hotas av invandrare från muslimska länder. Och i den här liksom, nationalistiska inramningen så blir homofobi helt och hållet en fråga om de andras kultur, de andras religion. Och det är viktigt att påpeka här att liksom andra högernationalistiska partier har aktivt motarbetat de här rättigheterna både historiskt och i nutid, samtidigt som man nu införlivar det här talet om att skydda homosexuella i en nationalistisk retorik med udden riktad mot islam. Det här anknyter också till en väletablerad föreställning av Sverige som världens mest jämställda land, som exceptionellt progressivt vad gäller jämställdhet och hbtq-rättigheter.
Men om vi lämnar Sverige och breddar perspektivet lite, så kan vi se hur hbtq-rättigheter under det senaste decenniet har blivit en polariserande internationell fråga, inte minst inom FN-systemet. USAs dåvarande utrikesminister Hillary Clinton höll 2011 ett tal i FN där hon sa att gay rights are human rights and human rights are gay rights, och att de i slutändan handlar om att vara på rätt sida av historien. Och en rad stater bekänner sig nu till den här idén om att universella mänskliga rättigheter ska innefatta hbtq-personers möjligheter att leva säkra liv. Parallellt med det här så ser vi en utveckling där auktoritära regimer som Polen, Ungern, Uganda, Egypten allt mer aggressivt slått ner på hbtq-personer och deras rättigheter. Och vi ser så liknande tendenser även i liberala demokratier. Till exempel så kritiserade Europarådet nyligen Storbritannien för ett upptrappat hat mot transpersoner. I Florida i USA så diskuteras nu den så kallade Don't Say Gay-lagen som då förbjuder vad man kallar då förespråkande av sexuell läggning eller könsidentitet i skolor. Som är alltså väldigt har stora likheter med Rysslands förbud mot så kallad homosexuell propaganda som Ryssland införde för 10 år sedan. Och motståndare hävdar här att vad de kallar hbtq-ideologi eller genusideologi är någonting som hotar barnfamiljen, det strider mot traditionella värderingar. Och i det globala syd, alltså i postkoloniala stater, så utmålas ofta hbtq-rättigheter som en form av nykolonialism. Och i västs retorik om att vara för hbtq-rättigheter är att vara på rätt sida av historien, så tycker man sig då höra ekon av ett kolonialt narrativ om att civilisera vilda om igen. Och inte sällan så har västländers agerande spett på de här föreställningarna. Till exempel när Storbritannien för några år sedan hotade att dra in sitt utvecklingsbistånd till stater som förbjuder homosexualitet. Alltså förbud som Storbritannien själv hade liksom satt på plats. Så blir det ju enkelt för homofoba politiker i det globala syd att peka på västerländsk hyckleri, att prata om nykolonialism. Så för att begripa varför hbtq-frågor har fått den här typen av global, politisk, symbolisk sprängkraft, så måste vi ta hänsyn, tror vi, till koloniala historier, till pågående globala ojämlikheter och se hur hbtq-rättigheter blir helt enkelt en sorts vapen i strider om suveränitet, om nationell identitet, om modernitet. Och då kommer vi tillbaka till det här exemplet Ryssland, där det har blivit närmast en statsideologi att Ryssland värnar så kallade traditionella familjevärden mot ett väst som sägs vara besatt av feminism, hbtq-rättigheter, mångkulturalism, politisk korrekthet och som nu försöker påtvinga Ryssland sina genusdoktriner. Och som vi såg så användes den här retoriken om traditionella värden också för att rama in Rysslands anfall mot Ukraina. Så vi får runda av här, så att vi undersöker i vårt kapitel 2 olika fall. Å ena sidan högernationalisters retorik om homosexuellas rättigheter som en sorts västerländskt värde som hotas av muslimer. Å andra sidan Putin-regimens retorik om att skydda Rysslands traditionella värden från hbtq-rättigheter påtvingade från Europa. Och utan att på något sätt likställa de här berättelserna så kan man se tydliga gemensamma drag i dem. Alltså att de fungerar nästan som en sorts inverterade spegelbilder av varandra. Två varianter av samma tema. Alltså bägge berättelserna är en sorts exempel på hur hbtq-rättigheter införlivas i nationalism och på olika sätt görs till en sorts symbol för hur vi skiljer oss från dem. Så med hjälp av hbtq här så definieras det skyddsvärda. Vad är det vi har och är som måste skyddas och vem och vad är det som hotar oss? Och på det här sättet, när hbtq-frågor kopplas ihop med säkerhet, nationell identitet,
så kan man prata om en sorts geopolitisering av sexualitet. Att inställningen till hbtq-rättigheter blir till en sorts svar på frågan om vilka är vi i världen. Så det är väl i korthet vad vi skriver om i vårt kapitel. Ja, stort tack Emil. Det är ju väldigt många, det är stora svåra teman ibland. Men jag är väldigt glad för den introduktionen och jag har många frågor och har ni det där hemma också så vill jag påminna om att ställa dem i Q&A-funktionen på Zoom eller i kommentarsfältet på Facebook. Vi ska vända blicken mot en annan kris som pågår parallellt med kriget i Ukraina, nämligen klimatkrisen. I kapitlet Maskuliniteter och klimatpolitik så skriver du, Kristoffer Ekberg tillsammans med Martin Hultman, också vid Chalmers tekniska högskola, om organiserad klimatförnekelse och vår relation till vår naturliga omgivning. Så här kommer ju då följdfrågan, hur hänger frågor om maskulinitet ihop med global klimatpolitik? Ja, det är ju den frågan som vi tar oss an i vårt kapitel här, och man kan ju fråga sig då, har det egentligen någonting med varandra att göra? Lite som vi började den här diskussionen, och vi svarar klart ja i vårt kapitel. Så inte bara då för de här frågorna som togs upp tidigare, att klimatförändringar tenderar att drabba olika personer olika hårt och slå hårdare mot kvinnor än män. Eller då att klimatförändringar och den energipolitik som har bedrivits också har tenderat att gynna män mer än kvinnor. Men det vi pekar på i vårt kapitel då är att den här kopplingen också är relevant när det kommer till just engagemang och motstånd i klimatfrågan, som är liksom ett engagemang och motstånd som är globalt idag. Om man tittar på Sverige specifikt så vet vi till exempel från undersökningar att män tenderar att ta klimatkrisen på mindre allvar. Män ifrågasätter klimatvetenskapliga resultat i högre utsträckning, och framförallt äldre män. Och att det är framförallt män som varit aktiva i grupper som sprider tvivel om klimatvetenskap, både i Sverige och i andra länder. Så. Och i vårt kapitel då, man kan ju fråga sig då hur vi ska förklara det här, och i vårt kapitel, precis som Annika Kronsell också gör i sitt, så lyfter vi fram Caroline Merchant som en ekokritiker, ekofeminist, som har visat på liksom en historisk sammankoppling mellan, ja, eller en uppdelning mellan teknik och natur, där natur då betecknar det kvinnliga och tekniken det manliga. En sån här uppdelning som visserligen har fått kritik på olika sätt, men som vi ändå finner liksom spår av fortfarande idag. I den här uppdelningen så har liksom teknik och teknisk utveckling sett som den här manliga sfären och naturen som den kvinnliga. Uppdelningen är inte total, och det är en uppdelning som liksom konstant måste konstrueras och reproduceras i samhället. Vi menar ju då att den här idén eller tankesättet finns kvar, där kritiken mot storskalig industrialisering och de sektorer som har varit dominerade, manligt dominerade, ses som kommen ur en liksom feminisering på liknande sätt som tidigare talare har pratat om här. Och att då engagera sig i klimatpolitik och utmana det här industriella komplexet blir en utmaning mot en viss form av maskulinitet och mot en hierarki där män, och framförallt vita män då, sitter i toppen på ett sätt. Och vi gör som jag är historiker själv. Vi gör en liten historisk tillbakablick i vårt kapitel och visar på hur klimatfrågan sedan 1970-talet har liksom utmanat flera av de här sektorer och praktiker som har dominerats av män. Och att då bibehålla sina privilegier i form av
bilåkande eller så har blivit en kraftfull anledning till att motsätta sig en omställning eller beteendeförändringar. Här kan vi igen se då liksom den här uppdelningen att själva idén om en omsorg om naturen också ses som liksom, en feminisering helt enkelt. Så att upprätthålla den åtskillnaden mot omsorg blir också ett uttryck för att upprätthålla ett visst maskulint ideal. Och det man kan se i liksom, politiken idag är väl, man kan säga att det blir nästan lättare att liksom anpassa tekniken efter mäns beteendemönster än att anpassa beteendemönster efter klimatkrisens realitet. Och man kan ju fråga sig då liksom varför det här är relevant för global politik också. Och framförallt så menar vi i vårt kapitel att det här är liksom ett uttryck som vi kan se. Vi kan se taktiker och resonemang och argument som går igen på olika platser. Och det finns liksom därför då en anledning att se dem som ett gemensamt uttryck för någonting. Och där vi pekar på just maskuliniteten här då. Det är någonting mer helt enkelt än lokala motstånd. När vi sätter alla de här exemplen bredvid varandra så ser vi hur de hänger ihop genom maskuliniteten. Hur kan det här motståndet då se ut? Det vi liksom fokuserar på är den här, framförallt den här nostalgiska blicken som finns från de som ifrågasätter klimatvetenskapliga resultat eller motsätter sig, ja, framförallt liksom beteendeförändringar som ett resultat av klimatpolitiken, där det blir, ja, en blick mot ett visst maskulint ideal. Man kan se det exemplifierat i liksom Trumps appeller till kolindustriarbetarna. Det är liksom den här klassiskt familjeförsörjaridealet, den industriella arbetaren som blir liksom den som blir interpellerad då i de här diskussionerna. Man kan också se det från USA, så har vi exempel på hur man liksom modifierar bilar för att släppa ut mer avgaser, som man åker förbi och liksom retar miljöaktivister eller feministiska protester eller liknande. För helt enkelt, där ser vi också hur det kopplas ihop helt enkelt. Så att det blir en del i liksom en så här större, som man själv ser som en kulturkamp då, där flera olika frågor kopplas ihop. Men i den här, i den mer liksom klimatförnekande miljön eller till viss del i den mer högerextrema rörelsen, så ser vi också det här, alltså rent misogyna agerande där hot om våld och övergrepp kopplas ihop med det. Framförallt så har vi sett det i relation till Greta Thunberg och så. För några år sedan så var det de här exemplen på, ja, klistermärken som sattes på bilar till exempel med bilder på övergrepp och så. Så vi ser helt enkelt hur maskulinitet är en sån här aspekt som förstärker och premierar viss typ av energiproduktion, vilket då spelar direkt in i geopolitiska frågor som vi ser idag då med Ukraina och Ryssland till exempel, där liksom energikrisen blir det här och där Putin på många sätt liksom exemplifierar det här maskulina idealet, där man helt enkelt inte behöver bry sig om klimatkrisen. Så vi i vårt kapitel så beskriver det här som en form av industrimodern maskulinitet som innebär just den här identifikationen och liksom försvaret av det här systemet och hierarkin. Och det är väl viktigt att påpeka också att det är liksom inte bara maskulinitetsideal som är den enda faktorn som påverkar människors agerande i klimatfrågan, men just det här att vi ser hur försvaret av historiska ojämlikheter och rätten då att smutsa ner atmosfären går hand i hand med den här föreställningen om vad det innebär att vara man i framförallt västvärlden. Så där kan jag sluta.
Ja, stort tack Kristoffer, och jag vänder mig direkt till redaktörerna här i studion. Det är ju några återkommande teman som vi har hört nu i de här kapitelpresentationerna, och jag tänkte att ni ska få fördjupa två av dem, och det är genus och maskulinitet. Varför ställer feministisk forskning frågor om genus och maskulinitet? Jag tänker att det är väl en sak som feministisk forskning gör är ju just att problematisera och lyfta fram den här ofta osynliggjorda manliga normen. Jag menar, internationell politik har ju handlat om män jättelänge, och forskning om internationell politik har handlat om män jättelänge, för det är män i stor utsträckning som har varit ledare internationellt, men man har inte problematiserat maskulinitet på det sätt som vi gör idag och som Kristoffer precis pratade om. Och mycket handlar ju feministisk forskning om att lyfta fram då hur olika typer av maskulinitet präglar ledarskap, präglar relationer mellan stater och präglar också säkerhetspolitiken såklart. Och det handlar ju i stor utsträckning om att titta på hur olika typer av maskulinitet görs och hur de i sin tur är. Ja, men som Kristoffer också var inne på, hur det finns en hierarki ofta mellan olika typer av maskulinitet. Då. Och jag tänker att under de senaste åren så har vi också sett hur så populistiska ledare som Trump och Bolsonaro har man ju ibland pratat om i termer av en toxisk maskulinitet, där liksom fysisk styrka, osårbarhet, risktagande, aggressivitet, könskonservatism, sådana här machovärden, eller vad man ska kalla dem, att det är viktiga, väldigt, väldigt viktiga ingredienser i de här ledarskapet, och att de här maskuliniteterna bidrar till en farligare värld och är ett hinder för att uppnå jämlikhet. Så det är en viktig tanke, och en annan viktig analys är ju också att relationen mellan stater och säkerhetspolitiska relationer också då bygger på omförhandla maskulinitetsnormer. Och där finns ju en pionjär på fältet, Carol Kuhn, som många av er säkert känner till utav er som lyssnar också. Hon är en pionjär här, och hon lyfter ju fram det här hur vi ofta liksom föreställer oss staten, och framförallt kanske den krigförande staten, som en man, som en maskulin stat. Och att en konsekvens av det här, menar hon, är ju då att aggressiva internationella relationer och krigföring också i någon mening kommer liksom handla om maskulinitet, i meningen att försöka att kränka motståndarens maskulinitet blir liksom en del av en aggressiv utrikes- och säkerhetspolitik. Så det är viktigt här, tänker jag, och det anknyter också till det som Sanna var inne på lite grann, att de här tanken här är ju liksom att de sociala och kulturella normer som liksom associerar styrka, våld och kontroll med maskulinitet eldar på konflikter och står i vägen för fredliga alternativ och står i vägen för internationell säkerhet och människors trygghet. Och jag tänker på just det som Sanna tar upp i sitt kapitel också om beskyddslogiken, så blir ju liksom ett sätt att kränka en motståndare blir ju också att då på något sätt visa på att han inte är den här riktiga beskyddaren av sina liksom kvinnor och barn, att han inte förmår beskydda dem. Och den typen av maskulinitetskonstruktioner är ju någonting som också väldigt starkt såklart bidrar till kvinnors utsatthet i krigssituationer. Mm. Och det sista är något jag tänker att vi ska komma tillbaka till och även släppa in flera av talarna här, just att prata om sexuellt våld i krig och sexuellt våld som strategi. Men först vänder jag mig till dig, Sofie, med samma fråga, om ni vill lägga till någonting. Ja, men jag tänker en sak som också är lite intressant, att på vissa sätt så har ju maskulinitet också börjat problematiseras med i global politik. Alltså, Kristoffer gör ju det tydligt så. Men jag tänker också i ett sådant sammanhang som utvecklingspolitik till exempel. Där har ju kvinnor under lång tid varit ganska ignorerade. Eller så har man tänkt sig att kvinnor ska anpassa sig till den manliga normen och bli mer som män, och då kommer det bli bättre, då kommer det bli mer jämställd, det kommer bli mer utveckling och så vidare.
Men det där har man ju delvis också börjat gå ifrån i utvecklingspolitiska sammanhang, där många insatser specifikt riktar sig till kvinnor, som till exempel mikrokrediter. Och då är ju argumentet ofta att nej, men kvinnor är mer ansvarstagande, de investerar i sin familjs välfärd, och ibland så säger man till och med explicit att, och det gör inte män, för de så här spelar bort pengarna eller super bort pengarna. Så då blir män snarare ett problem och kvinnor blir lösningen på detta. Och vad som händer med den typen av resonemang blir ju lite att man så här, ja, men dels essentialiserar könsrelationerna, men också att man ger upp på män som en hopplös grupp och kanske inte tittar på vad är det för strukturer som gör att det är liksom ganska svårt att leva ett gott liv i många sammanhang. Så ett annat exempel för, om ett helt annat liksom samhällsskikt, är ju till exempel finanskrisen 2008. Där vissa analytiker menade att problemet var en risktagande maskulinitet och att hela finanssystemet skulle må bättre av en högre dos av östrogen. Alltså om kvinnor skulle vara mer aktiva i finanspolitiken, så skulle man kunna undvika finanskriser i framtiden. Och där tänker jag att konsekvensen ju lite blir att här, om man har de här hormonella förklaringarna, så behöver man liksom inte riktigt kritiskt granska systemet som sådant. Mm. Så tänker jag. Så det är lite intressant hur maskulinitet problematiseras och femininitet lyfts fram som en lösning på olika utmaningar också, tänker jag. Just det, så för att sammanfatta på något sätt kanske det vi har hört är att feministisk analys av internationella relationer framförallt kanske handlar om att synliggöra det som man tidigare inte har kollat på, ställa andra typer av frågor och någonstans synliggöra maktstrukturer i internationella relationer. Vi ska se vad klockan är. Tiden börjar rinna ifrån oss nämligen. Men jag skulle gärna vilja prata om sexuellt våld i krig, som har varit mycket i nyheterna nu igen. För det avfärdades ju länge som en lite olycklig biprodukt nästan av konflikt, men har senare fått mer uppmärksamhet att det är ett vapen i sig. Och jag tänkte, jag ska vända mig, jag kan slänga ut frågan först, men jag funderar på att ge den till dig, Sanna. Hur ska man förstå sexuellt våld i krig? Jag tänker kanske att jag vill bolla den till panelen istället. Det är inte riktigt min fråga. Det går bra det. Då vänder jag mig. Enklare. Ja, absolut. Absolut. Då kör vi Cecilia. Mm. Ja, men vi har ju ett kapitel i boken som är skrivet av tre forskare från Göteborg, från Globala studier, där Maria Eriksson Basmaristan och Svati Parashar, där de som handlar om konfliktrelaterat sexuellt våld är ju liksom den termen som de använder då. Och där gör de så här en genomgång av hur det kom sig att sexuellt våld i krig hamnade på den globala dagordningen. Och de lyfter också fram de här olika regelverken och resolutionerna som säkerhetsrådet har tagit och så bland annat. Som ju i sin tur var ett resultat av framförallt av krigen i forna Jugoslavien och Rwanda då. Men det här kapitlet problematiserar också den här skarpa skiljelinjen mellan sexuellt våld i konflikter och annat sexuellt våld. Till exempel så ställer författarna frågan då, ja, men en soldat som är traumatiserad av sina krigserfarenheter och som utövar liksom sexuellt våld som civil, är det konfliktrelaterat sexuellt våld? Är sånt sexuellt våld som utövas som en militär initiationsrit, är det sexuellt våld i krig, eller vad är det, och hur kan vi liksom dra de här skiljelinjerna? Och deras tanke är då att istället för att skilja ut sexuellt våld i krig eller i konflikter från annat våld, så tänker de att vi behöver förstå sexuellt våld i termer av ett kontinuum. Det är deras begrepp då. Alltså det betyder att vi behöver så här fokusera på hur olika former av våld hänger ihop, istället för att särskilja visst våld från annat. Och det handlar ju då om att i människors liv så hänger olika former av våld samman. Och det är svårt att dra de här skarpa skiljelinjerna mellan krig och fred, våld i krig och fred. Och där tänker jag då att ett väldigt aktuellt
och fruktansvärt exempel då på våldets gudinnum, det ser vi ju nu just när kvinnor då som flyr, som lämnar krigets Ukraina och flyr undan våldet där, har vi alla läst om i nyheterna, då löper väldigt stor risk att istället utsättas för trafficking och en annan form av sexuellt våld då när de anländer till polska gränsen eller till Nynäshamn. Så att våldets kontinuum, alltså det begreppet, låter oss förstå de här olika formerna av våld som sammankopplande. Och det tänker jag är en jätteviktig analys att vi har med oss. Mm. Att vi har med oss den och funderar vidare på den. Hur vi ska förstå också det som händer nu i ljuset av den analysen och det begreppet. Mm. Och hur man ska förstå det från ett mer strukturellt plan. Alltså varför ser vi det här sexuella våldet just i krissituationer? Kan man tänka sig att det oftast förstärks då? Eller är det då vi oftast får rapporteringar om det? Men var kommer ifrån från början? Går det att svara på den frågan? Oh, jag tänker att det är en jättesvår och komplex fråga att svara på. Och jag tänker att det är viktigt att se att liksom krig och krigssituationer, att människor blir utsatta på könade sätt. Mm. Alltså, män blir ju såklart också utsatta och blir mer eller mindre tvingade att ta värmning och tvingade att utöva våld och säkert också tvingade att utöva sexuellt våld. Så att det, tanken, den feministiska tanken som jag tänker är väl mer att se hur kön som en maktstruktur, alltså formar det sätt som vi är utsatta och blir utsatta under krig och konflikt. Och hur sexuellt våld på det sättet då blir liksom en del utav kriget, helt enkelt en del av konflikten. Vi har fått en fråga här från publiken som handlar om feministisk utrikespolitik. Och helt enkelt, vad betyder det och hur kan man förstå feministisk utrikespolitik utifrån ett feministiskt perspektiv på internationella relationer? Är det någon som känner sig sugen på att ta den? Mm. Ja, men vi har ju ett kapitel i boken då som är skrivet av Annick Wibberg och som är här på Försvarshögskolan och Annika Rosamond Bergman, jag är lite trött här. Och det handlar just om feministisk utrikespolitik. Så det är liksom en undersökning av vad som händer när traditionellt ganska så här manliga bastioner då införlivar feminism och jämställdhet i sina praktiker. Och det kan vi ju se exempel på. Alltså det är inte bara utrikespolitiken som är ofta en så här manlig hårda politiska världen, men även många andra, alltså försvarsmakten, polismyndigheten, många andra har liksom anammat det här. Nu ska vi ha jämställdhet, vi ska ha feministisk politik på olika sätt. Och det som de undersöker i sitt kapitel är ju då alltså lite hur den här liksom retoriken kan få också krocka med verkligheten, alltså i vilken utsträckning kan det här anammandet också leda till att man radikalt ifrågasätter till exempel då, ja, men den militaristiska logiken som ju på många sätt fortsätter att prägla den feministiska utrikespolitiken. Och hur liksom rimmar den feministiska utrikespolitiken till exempel med de hårda migrationslagar som infördes under den här tiden och som ju drabbar utsatta grupper på olika sätt. Så att, man kan säga att det är ju något som fick väldigt mycket uppmärksamhet och det betyder ju naturligtvis någonting. Jag skulle inte säga att det är liksom oviktigt att institutioner anammar det här, men det är viktigt att granska vad det får för konsekvenser och vad en retorik också kan riskera att dölja. Så det tycker jag att det kapitlet visar på ett intressant sätt. Ja. Vi ska ta en sista fråga nu och den ställer vi till Kristoffer Ekberg. Och då lyder den så här: blir klimatomställningens feministiska associationer något som driver den ryska staten från att aktivt anamma klimatomställning? Ja,
Jag skulle väl kanske inte säga att det är huvudförklaringen här, utan där är jag kanske lite mer krass och tror att det handlar mer om energipolitik. Så. Men det är ju en viktig faktor på samma sätt som alltså det som Emil lyfte in, alltså att klimatfrågan befinner sig i samma typ av kulturkamp som hbtqi-frågor finns också, att det blir den här en del av då en idé om en västerländsk konspiration eller idé som man motsätter sig, eller alltså det fungerar i samma typ av retorik här där frågor kopplas ihop helt enkelt. Så jag skulle säga att på det sättet spelar det en roll att visa att man då är en autonom nation på ett sätt som inte behöver ta hänsyn, inte behöver visa omsorg eller behöver känna sig beroende av någonting, utan här kan man agera självständigt. Och, ja. Så på det sättet, absolut, skulle jag säga att det är en viktig faktor, men en av då flera faktorer. En av flera. Och det får bli slutord för dagens samtal. Stort tack till panelen och teamet i kontrollrummet och framförallt ni som tittat och engagerat er digitalt. För vidare fördjupning i dessa frågor finns alltså den här boken att beställa online eller låna på bibliotek. Och ni kan ju självklart också ta del av forskarnas publikationer på deras profilsidor på respektive universitet. Och med det sätter vi punkt. Ha en fortsatt fin kväll.